Ja, det blev 1-1 mot Öster. Hur går tankarna så här efter matchen? Det är lite tungt, såklart. Känns som vi hade det. Och sen vi kanske kunde forcerat in den lite bättre på slutet, men ja, det är klart det är lite tungt nu efteråt. Det var en första halvlek som såg väldigt positiv ut. Vad var det som hände just andra där när ni det vände så att säga? Ja, dels så fick ju de in lite nya spel som kanske var lite mer motiverade. Det kändes som att vi hade jättekontroll på dem i första halvlek och kunde nästan gjort 2-0 i första halvlek. Sen så får väl de lite energi av att de känner att nu är de med i matchen helt plötsligt. När det står 1-0 i en farlig ledning liksom. Ja, de fick sin energi och sen så fick de in ett mål lite slumpartat känns som. Nu är lite samma situation som förra året där sista matchen blir direkt avgörande då med kval och så här. Nej, ja, det blir en kul match att spela, herregud. Det är väl som sagt det hände förra året och det nej, så det ska inte vara några konstigheter utan det är, vi får gå ut och försöka kriga för våra liv liksom. Att göra vårt jobb och följa vår matchplan så ska det ju lösa sig. Bollen kan inte alltid gå stolp ut. Falkenberg är ju klara. Hur tror du det påverkar matchen? Ja, det är väl klart att de kanske är lite på halvfart, lite mer. Men det är ingenting vi ska tänka på utan vi måste gå ut och köra bort. Och det gäller att vi kör full fart liksom.